Is that? Oh F the fraps, Yo, feeling ya, Ja, sociala gäng. Du bara vänta, jag ska visa dig. Vad fan håller han på med? Hugs? Hugs? I think he wants a hug. Ah, det går att flytta på den. What the fuck? Det ser ut som han har jävligt roligt faktiskt. Jag är lite avundsjuk. Vad fan, hur gick det här till? Och nu vibrerar den också. Oh, he likes it. Oh, yes. Ah. Han rider Sibian. Han gillar det som fan. Slå på den med. Oh no, he got free. No. Oh wait. What the fuck? He wants a hug. I'm gonna hug you. It's all right. Let's hug it out. Yes. Oh, very nice. Nej, nu blir han jobbig. Nu stänger vi in. Nej, men stäng in med det. In med det, ditt fula jävla. Nej! In! Jävla idiot, nu brinner det. Vänta, men Jana! Då exit nu! Jävlar, vad mörkt det blev. Ah, you teleport me. Han blev tyst så fort du stängde. De var okej, okay, I'm gonna...